Tja och välkomna till del 1 av Let's Play Minecraft. Och jag är på en liten survival island eller vad det heter. Tror det heter det. Inte helt säker men får hoppas det. Och vi ska väl hugga lite träd till att börja med. Och det finns lite sådana här får också här. Dö. Det fanns ju en kist här någonstans. Men var är den? Där. Det var typ här spawnade tror jag. Aha. Så det finns lite överallt. Bra att veta. Eller bra att veta. Som ni kanske säger i Sverige. Oops. Så. Ska göra en walking bench. Så. Jag ska börja göra en träpickaxe. Vad fan ska man ha? Oj, sorry. Jag har just ätit pizza. Det kommer jag kommer också kanske börja spela in Terraria och Skyblock. Så kommer jag också. Tror jag. Att jag kommer göra. Så kanske någon adventure map. Tror jag. Tror det. Ja men det kommer i alla fall komma upp. Terraria. Det kommer komma upp. Och Minecraft online tror jag också kommer komma upp. Tror jag, men jag är inte helt säker. Nu ska vi göra en sån bäck. Ja just ja. Nej. Ingen. Eller vad fick jag säga? Nope. Ska kolla. Det finns något trä på de andra. Såna här saker. Oj, nu tar jag för mycket, men jag kan göra en. Men jag har inte just det. Jag har inte tillräckligt med. Eller jo, det har jag. Oops, nu ska jag med mappen. Just det. Då ska vi alltså. Vi ska hitåt. Och så jävla. Det är så konstigt att köra båt nu för tiden. Kolla. Eller köra båt. Aha.
går ju inte. Varför går det inte? Ja, nu. What? Okej. Jag vill simma dit då. Får jag väl. Dit ska jag. Finns väl inga träd där. Så var det misslyckats stort. Men inte finns träd där. Jo, det måste det ju finnas. Men jag klipper tills jag kommer dit. Så, nu börjar vi väl närma oss ön lite. Ja, just ja. Ups. Inget sådär. Jo. Jo. Vad är det där? Det här kan vara intressant. Skills. Inget trä. Såklart. Inget trä. Den kunde man den. Hallå, synd då. Den. Och den något. Så här kommer jag hit och så griper jag alltihop. De kan ha någonting på övervåningen. Säng. Den snattar vi också. Kan vi snatta lite fort också. Så vi kan få en. Jag vet, jag slösar lite på vårt nu. Shit, nu går det väl lite snabbare, hoppas jag. Så, ska vi rakt fram nu? Antar jag. Får hoppas det. Nu går det mycket snabbare också. Där borta finns det någon också på. Som vi står just här. Vart är jag på väg nu då? Jävlar, vilken runde får vi? Yes, trä. Inga trä. Vart tog min båt vägen? Där är min båt. Oj, så på vi kommer att drunkna. Nej. Så gjorde vi inte det. Men det börjar väl vara allt för det här avsnittet och ses i nästa avsnitt och hej då!